Tja, det är jag som är Keyyo. Mitt kommentarsfält är fördelat så här: 80% helt underbara kommentarer, 10% med frågan om jag är finsk, 2% nättroll och 8% väldigt underliga kommentarer. Och jag läser varenda en utav mina kommentarer, som många inte tror. Jag ser er alla. Och idag så tänkte jag luska fram de 8% och se vad som händer på the dark side av mitt kommentarsfält. Och det är knas. Riktigt knas. Nu kör vi. Killarnas korv mellan benen är en tysk korv vid namn Brutschwutsch. Jag skulle vilja gå på dina biologilektioner. Du är ful. Ägd blev du. Ouch. Jag har aldrig visat röven för min farfar. Det är aldrig för sent. Nej, nej, nej. Gör inte det, snälla. Särskilt inte på släktmiddagar. Fuck. Sorry. Fuck again. Jag tror du kanske har lite ett annat problem att ta itu med efter den här videon. Alla som bor i Jämtland, skriv hashtag Jämtland. Varför var det ingen som svarade hashtag Jämtland? Är det ingen som bor i Jämtland förutom HelloGamer123? But don't you worry baby, I got your back. Jag kan bo i Jämtland för din skull. Hashtag Jämtland. En äkta patriot. Vad betyder PMS? Jo, PMS betyder att P, papegoja, M, madabo, S, svamp. PMS. Jag antar att du fick svar på din fråga. När jag blir stor vill jag bli en dinosaurie. That's the spirit. If you can dream it, you can do it. Jag heter Albin och är 12 år och inte din lillebror. Vänta, va? Är du inte för... Jag tror ju alltid att vi... Mamma! Jag hatar ryska människor. Och jag hatar din stavning. Okej, nej. Vi två är för sassy för att säga att vi hatar någonting. Eller, jo, jag hatar när jag har makeup on fleek men ändå vägrar fastna på selfies. Det hatar jag, men annars... Nej. Min favorit är Natalia. Men jag då? Det här är ju min kanal. Fan, ska han aldrig komma och förstöra jävla Natalia? Du har inte sett Star Wars. Kevin, jag ser att du är arg och jag förstår din ilska. Din ilska kan bero på att du som barn blev jagad eller förfallen av en Star Wars figur. Det vet inte jag, du måste ta reda på dig själv i ditt undre psyke, okej? Men jag lovar, för din skull så ska jag ändra på dig, Kevin. Ja, men jag såg ju till exempel Harry Potter till slut, för att ni bad om det. Efter 13 år trots allt, men det kommer. Det kommer, okej? Okay? Twerka mer på dina videor. Men Ivan, det kan jag väl inte göra? Start twerking like Miley. Men absolut inte, usch! Twerk är inte min grej. Choklad med åsna. Det där tror jag inte du kan beställa på en restaurang, tyvärr. Först säger du att man inte ska ta kort på en stol. Men efter ska man inte ta selfie. Vad vill du, din bajspotatis? Alltså, jag var bara tvungen att ta med den kommentaren på grund av ordet bajspotatis. Det här är den bästa förolämpningen jag någonsin har fått. Snälla! Om du ska sjunga kan du väl åtminstone sjunga bra. Men jag sjunger väl bra? Vad är det tänkt att jag ska göra? Typ. Men det finns dock en ton jag inbillar mig att jag tar. Okej, okay, jag har grannar överallt här så jag ska ta det lite lugnt, okej? Alltså... Om det inte vore för grannarna skulle jag ta den helt felfritt. Bara så du vet. Och slutligen. What the
Fudge. Jo du, det är exakt min reaktion när jag läser 8% av era kommentarer. So guys, this is the end of the video and don't forget to like and comment. And varför snackar jag engelska för? No sé al video que gustar y hacer comentarios, pero no tan extraños comentarios estas vez, por favor. Gracias, muchos tapas. Estás con un big bang? Like blah blah blah.